Det viktiga tycker jag är att man inser att vi har ett problem och det problemet måste åtgärdas. Det mobbningen har ökat och att man upplever psykisk stress i mycket högre utsträckning från tidigare ålder och tidigare också. Det finns inte tillräckligt mycket personal på skolorna och det finns vissa skolor som saknar alla funktioner. Och det innebär ju att ju senare insatserna kommer, desto större problem blir det också för skolarbetet.